enkelt sätta bock varje gång jag nämner vissa saker. Och eftersom jag har varit här förut så ska jag visa att jag kan tricket. Så nu säger jag några saker här. Företagare. Pensionär. Sjuksköterska. Kulturarbetare. Nu blev de särskilt glada här i MUF. Och så kan man också säga arbetslös. På det sättet har man sagt 5 stycken saker som nu väldigt många tycker är tecken på ett brett samhällsintresse.